från Jönsviken mot Sting. Jag vill notera att vanheden har jag själv skapat och lagt upp det i ett community i spelet som man kallar Dander honom. Så vi kör en match mellan dessa två. Ett litet annorlunda möte, för jag tyckte att Jönsviken skulle vara roligt att se i en wrestlingmatch. Eller vad tycker ni? Det här är litet en slump jag valde ut och hoppas att ni kommer att gilla den här. Sting som är en av wrestlingvärldens mystiska person som jag anser att han är. Så, över till arenan. Och här gör vanheden entré. Och han ser verkligen taggad ut inför matchen. Så låt oss se hur han kan klara. Han har väl en plan som hans kollega Sickan brukar säga. Och han hälsar till publiken och snart ska vi få se Sting göra entré. Och det är inte musiken som vi många brukar förknippa namnet. Lite kul fakta om den här motståndaren Sting. Hans utseende är baserat på huvudpersonen från filmen The Crow, spelad av Brandon Lee, som var son till legendaren Bruce Lee. Tidigare så hade Sting ett annorlunda utseende och var blond tidigare i sin karriär. Men hans nya utseende gjorde honom väldigt populär. Och där drar matchen igång. Tidigare så spelade jag en match med dessa två. Det slutade lite vanligt, men jag vill spela en match som slutar som vanligt. Och det dök upp en annan wrestler plötsligt. Så jag tyckte det skulle vara kul att se som en vanlig match här. Så nej, hur det blir så. Och där får Sting en rejäl snyting av vanheden. Oj, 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 vilken smäll Sting fick. Och nu hälsar vanheden till publiken här. Men Sting ges inte. Oj, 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 vilken grej Sting gjorde. Oj, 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 du var verkligen i toppform, vanheden. Så vad ska vanheden hitta på härnäst? Oj, vilken attack han gjorde. Ja, det där bör man tänka på när man ska göra i wrestlingmatch, göra i wrestlingmatcher. Oj, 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 i ryggen! Oj, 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 det där är smärtsamt. Oj, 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 i armen! Vad ska Sting hitta på härnäst? Åh, nu blir det så här pinfall. Det måste man vara beredd på. Vanheden ges inte. Han tänker fortsätta i matchen. Man undrar om Ulf Brunberg hade tyckt om det här. Han som spelar Vanheden i Jönssonligan.
Nu ska Vanheden göra en finisher mot Sting. Och vad händer nu för något? Oj, vad fan släppte honom? Vad ska han vara nere hitta på härnäst? Det blir en smäll där, en spark där. Och en laddning på Sting. Sting ger sig. Det här är en riktig kämpe. Där var han snabb. Men det är Vanheden också. Nu ska Vanheden göra något. Och nu får vi se en repris på den där övningen. Nu ska han hoppa på Sting. Kan Vanheden vinna matchen här? Nej, matchen fortsätter fortfarande. Sting är verkligen en svår motståndare i den här matchen. Vad ska jag vara nere detta på nu för något? Oj, vilken laddning han gjorde! Oj, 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 där bör man vara försiktig. Vilken grej det där. Där krävs mycket hård träning. När man sysslar med wrestling. Oj, vilken laddning Vanheden gjorde mot Sting. Men Sting är en riktig kämpe här. Så vi får se hur det blir framöver. Oj, oj, oj. Där får han några köksmällar här. Vad tänker Vanheden göra här? Han hoppar. Wow. Låt oss se hur det går här. Nej, han ger sig inte där Sting. Nu ska han göra en finisher. Låt oss se hur det går här. Ja, det där man sett ett antal gånger så. Wow, vilken chans, men. Om man stannar i 10 sekunder så har man förlorat matchen. Så fungerar regeln. Och Vanheden hälsar till publiken under tiden. Men Sting vill fortsätta matchen här.
Oj, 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 nu ser det inte bra ut för Vaneden, som fick rejält stryk från Sting. Kommer han att greja det eller? Han gör det! Vaneden vinner mot Sting! Ja, det var ingen lätt match. Och nu ska vi se på höjdpunkter från den här matchen. Så det här var väl lite annorlunda möte faktiskt. Det här var faktiskt en lite kul idé, så... Eller vad tycker ni tittare? Oj, nu kommer Jake the Snake fram där. En som var väldigt känd, som brukar ta med sig en orm till arenan i en säck. Men Vaneden visar fortfarande att han vill fortsätta fightas. Publiken verkar ju gilla den här matchen. Jaha, nu lämnar Vaneden arenan här. Men har handen i en onaturlig
inställning. Så. Han har haft olycksminuter i båda matcherna får vi säga. Han gjorde självmål senast mot Portugal. Nu orsakar han en straff med den där handen, Robin Ranac. Och Jörgen med möjlighet att ta ledningen precis innan halvtidsvilan. Ja, en halvlek där Tjeckien haft bra kontroll, haft mestadels av spelet där Tjeckien styr och ställer och skapar ett antal chanser och Jörgen känns väldigt tillfreds med att kliva in med 0-0 här. Får man ju guldläge och trycka in 1-0 här och ta ledningen och kunna spela på det inför andra halvlek. Det är Mikael Tatze som kliver fram som straffskytt, visst är det han som gjorde det historiska första målet. Ska han göra sitt andra mål i den här EM-turneringen? Det är första spelaren att göra sitt lands två första mål i EM sen Gareth Bale gjorde det för Wales 2016. Sjätte totalt i historien. Ja, de möjligheten har han nu. George Mikael Tadze. Den har ställts mot Jindri Štanek, Slavia Prag-målvakten. Väntar väldigt länge där Mikael Tadze på stora straffen, men känns väldigt kylig och kall. Och nu är läget dyker upp här, har vi hans situationen en gång till här tydligt. Annars som får den på hans. Willis Sagnol har varit nöjd med 0-0 här i paus såklart. Här får man 1-0. Släpper man fram den andra chansspelaren Mikael Tadze, får ner Stanek i ena hörnet och sen lugnt och fint bara trycker in den i andra hörnan. 1-0 Jörgen. Otroligt viktigt och skönt såklart för dem att kunna kliva in i paus här med 1-0 ledning. Ja, hur trygg och säker ström som helst från Mikael Tadze. Och nu är det ett bortdömt tjeckiskt mål för Hans. En straff emot sig för samma regelbrott. Kvar att spela den här första halvleken och se om Tjeckien kan komma med en snabb replik. Det första det sista som händer är här kommer ju möjligheten och då är det Mamardashvili som är snabb ner när Patrik Schick får den här chansen. Oj, vilket betydelsefullt ingripande från målvakten Mamardashvili. Ja, superräddning av Mamardashvili där Patrik Schick får det här läget när man är lite i oordning och organiserar den här eufori efter ett ledningsmål. Tjeckien som styr och ställer, även om inte man dominerar fullständigt så har man en bra kontroll på det. Kliver in med 0-1 i paus där efter karaktärstress får man ändå säga. Mikael Tadze som håller sig väldigt kall och lugn och lugnt och fint bara lägger in den här straffen. 1-0 i Georgien. Och man värdar Schmiri hyllas också efter den räddningen. Med all rätt, han ser till att hans lag har en ledning att spela på inför andra halvlek. Mikael Tadze, det är vad vi har. Ett ledningsmål mot noll, alltså. Those about to die, säger jag då att det är något man inte får missa. Varför då? Jo, för det har premiär 7 augusti. Det är med Anthony Hopkins bland annat. De som har gjort succé som Saving Private Ryan och Independence Day bland annat. Ni ser det alltså, missa inte det.
Förväntningar på det här sett till det psykologin i målet och att Tjeckien hade kunnat kvittera precis innan fasen? Ja, vi pratade om lite innan att Jörgen blir väldigt låga och de kommer nog fortsätta vara det. Jag tycker de offrar sig bra i straffområdet, men det är långa 45 minuter kvar. Så att, för deras sätt så hoppas jag att de kan vila lite med bollen också och ligga på kontring och känna att de fortfarande är farliga. Ja, men det kan ju väl vara säkra på den här halvleken att Jörgen kommer slita till allt hela matchen igenom. Det här är ett lag som känns outtröttliga i stunder. Även om de blir låga så kommer de verkligen inte ge upp. Det finns karaktär i de här spelarna. Hur jobbigt är det då att ha så många skott och inte bara att det kanske inte har gjort mål eller det är oavgjort? Det ligger till och med under. Ja, men alltså, det är bättre det än att man inte kommer till något skott eller inlägg. Jag tror de ändå känner att vi borde liksom leda den här matchen. Fortsätt köra på, tryck in bollar, pumpa in bollar. Vi vet att vi är starka på fasta situationer. Vetskapen också att Jörgen kanske är som svagast i defensiven. Hörrni, det börjar bli dags. Vi ser varsågoda till Lena och Erik. Ja, men tack så mycket. Oj, vad man är spänd på den här andra halvleken nu med tanke på slutet på den första där Mikael Tatze från straffpunkten satte Jörgen i ledningen. Så är det ju all press nu på vitklädda Tjeckien som alltid tar sig till EM-turneringarna, silvermedaljörerna från 96 kvartsfinalplats senast. Ett uttåg här skulle vara ett misslyckande för Tjeckiens del. Ja, det är klart. Stjärngalleriet är inte riktigt lika sagt i den här upplagan som i de förmåner du nämner där. Men det är klart att uttåg och framförallt torsk här mot Jörgen. Det kommer inte läge att läsa tidningen imorgon. Samtidigt har de haft en förmåga att vara bra i vartannat mästerskap. Så det talar väl för att de inte ska krångla sig vidare från den här gruppen med tanke på att de gick bra senast i 2020 som spelades 2021. Men det är 45 minuter kvar igen till poäng som vi tror kommer krävas för att man ska ta sig vidare. Kommer i Turkiet för att se senare idag. Det är de två lagen i den här gruppen. Inga förändringar. Inga förändringar i taktiken heller. Utan de långa inkasten fortsätter mottas in mot straffområdet. Mikael Tatze, målskytten. Första inspelet, obehagligt för en backlinje att hantera när det kommer mellan målvakt och försvarar på det sättet. Det här ser vi för att det är för att säga vilket ligger till grund för den här möjligheten för Jörgen att vända spelet.
sig från en möjlighet till Fiji. Fått ner Jörgen lågt ner, man har fembackslinjen där med de här röda tröjor. Det gäller för Tjeckien att hota ner bakom stötande wingbackar. Så man får rörelse på den här första mittbacken på bollsidan. Och även spelvändningar är ett bra alternativ att man kan bygga upp på höger-vänster sida och sen hitta den spelvändningen och därifrån sätta farten. Men man måste utmana och trycka backlinjen i djupet. Full kontroll på den där bollen. Ja, vilken första halvlek. Han gjorde en stor stark bidragande orsak. Det är Jörgen som har en ledning att spela på. En rad vassa ingripande första 45. Både direkta räddningar men också sådana där ingripanden i luftrummet där vi har varit inne på att Tjeckien gärna vill skapa sina chanser. Shvili som vinner tillbaka får också passningen. Shvili hittar någon öppning. Sådant för att sätta stopp för Kvaratskhelia. Ja, det verkar komma tidiga förändringar i Tjeckien. Dubbelbyte på G. Tagaren Ivan Hašek, förbundskapten, som är pressad att hitta ett sätt att få igång offensiven ytterligare. Ja, det är en mer offensivt viktad startelva idag jämfört med senast mot Portugal. Och 10 minuter av andra halvlek, stereotypt och statiskt tjeckiskt lag. Det var betydligt bättre inledningsvis av första halvlek där man hade en hel del inspel inläggar. Det gäller att man får just det här med djupledshot. Även om man trycker ner ett jorgiskt lag väldigt, väldigt djupt så måste man fortsätta trycka djupled. Och framförallt tar öppningen in bakom wingback då på bollsida för att få rörelse på mittbackar, få rörelse på den här trebackslinjen. Och sen därifrån kunna slå in en lite annorlunda. Jag ska fram en möjlighet av det här. Söker passningen snett inåt bakåt. Och så är det Sorsek som är där. Men han är också hårt ansatt. Det är verkligen något kliniskt avslut. Avvinkning. Och då kommer dubbelbytet. Det matchar Jurášek som kliver in. Klingar också på väg. Tjärny som har spelat färdigt, precis som Klosek som ju hade en boll i nät men dömdes bort. Grön av hans. Mm.
en försök att få lite mer rörlighet och rörelse framförallt då från Tjeckiens sida här. Många stora fysiska spelare har berört om deras kvaliteter just i vissa fasta situationer och inläggsspel, men känns lite statiskt här nu inledningsvis av andra halvlek och få lite mer fart, lite snabbare fötter. Titta här, 3-2-läge. Möjligen potential till det, men det är ett starkt hemjobb som ligger bakom att Jorgen inte kan utnyttja den där spelvändningen. Situationen som jag vill ha åtalare här när han hotar ner bakom ringen för rörelse och förflyttning på en mittback som behöver kliva ut. Det blir en annan situation också där till slut tar en hörna. Första i den andra halvleken. Den har vi ju pratat om, styrkan de har. Där kommer Jurasek med ett försök till ett direkt skott och så är det en kontringsmöjlighet. Ja, Kvaratskhelia tar sig förbi första inret. Lite svår i passningen kanske, när då den går fram och så smiter den utanför. Det var Bishvili som får skottläget. Han skjuter på egen spelare i Jurasek, det är det som ställer till det. Ja, Tjeckien som inte riktigt är med av en omställning där Tjeckien nu då är varningsbelastad och inte vågar kliva på riktigt grann. Och sen har vi Mekvashvili som kommer och följer med och kommer väldigt bra tajmar också. En fin passning av Mekvashvili. Ja, det hade ju varit läge det att göra sitt första landslagsmål för Ansor Mekvashvili. Klubbfotboll i rumänska ligan. Och där från Georgien, ja, det hade Tjeckien under ännu större press såklart än vad de redan befinner sig i nu. Socek. Så söker man det inlägget igen. Uppoffrande försvarsspel, ja, de var inne på det i studion. Det här Georgien kommer ju aldrig ge sig i den här matchen när man har möjlighet att ta poäng för första gången i EM-historien. Ytterligare tjeckisk hörna som resultat av det där försvarsingripandet som var ändå betydelsefullt för Georgien. Här kommer att hörnan och den nickas i stolpen och sen går den i mål. Är det där ett korrekt mål så är det det första i turneringen från Tjeck. Ja, vi har berömt Tjeckien och just den här kvaliteten på fasta situationer med fysiskt starka spelare vi har. Första hörnboll som kommer in, bra fart, bra precision och attack på första ytan här. Det är Lingerinhopparen som är på första ytan här och skarvar på bakre. Även om inte det är fullt meningen, han ville säkert själv göra mål så har Patrik Schick vaket agerat på den här bakre ytan och bröstar in den här efter stoppen. Och nog gräder med att hålla händerna borta när bollen kommer ut mot honom med tanke på att de har ett mål bortdömt för just hans. Här är skyttekungen från senaste EM-turneringen, Patrik Schick, med sitt första mål den här turneringen. In mer beaktning såklart. Fem minuter minst är det som återstår. Krejcik. Krasek. Krejcik vill ha tillbaka den där passningen igen. Barak söker efter andra alternativ och får Krejcik i den där ytan istället. Krasek. Kvitteringsmålet, ja, men den har bedarrat något. Svårare att skapa de krispiga chanserna nu för Tjeckien. Ja, verkligen. Fick rejält med energi på de här två bytena med Linger och Jurasek som kom in, va?
Och framförallt då trycker man in den här kvitteringen och kan fortsätta trycka på och våga framförallt gå uppåt och spela offensivt. Men här har man blivit trött och framförallt också tycker jag att man är väldigt försiktig i sitt passningsspel. Man har svårt att skära genom linjen, spela bara närmstad. Har man ingen öppning för att spela framåt så går det ofta väldigt mycket bakåt. Det var så falskt. Skål kan hamna där. Han ger sig på ett försök till cykelspark. Skiljer jag mycket uttats utbytte har de inte heller samma edge i de där spelvändningarna, samma kvalitet och spets att slå de långa bollarna på. Nej, och sen har det getts ett par situationer där man faktiskt har kunnat slå in bollen där med mycket folk inne i box. Så man ändå vänt tillbaka och har använt den typen av vapen. Haft svårt att ta igenom linjerna här som vi har pratat om hela andra halvlek och inte lyckats med det. Men sista utvägen är ju då någonstans ut på kant och sen attack in i box med inlägg. Superläget att kunna stänga den här matchen i absolut sista sekunden. Det är klart att det grämer dem otroligt mycket här, även om Tjeckien är starkare
sett över 90 minuter så har man betydligt mycket mer kvalitet än att riktigt få till under den andra halvleken. Man startade på ett fint sätt där man fick de här bytena, man fick kvitteringen och fortsatte ett tag till. Sen tröttnade man även där och hade svårt att skapa målchanser. Det blir ingen seger. Jättemöjligheten att ta den, men ett kryss mellan Georgien och Tjeckien. När vi är tillbaka i TV4 så ska vi titta på allt som har... Hej och välkommen till en Let's Play på Call of Duty Ghosts till Wii U. Jag hoppas att ni tycker om grafiken i spelet. Det ser väldigt bra ut för att vara till den här konsolen, så jag är imponerad och det är första gången jag spelat Call of Duty på Wii U. Jag brukar annars spela de andra på PlayStation 3 och en till Wii och en till och några till PC, men jag föredrar hellre konsolversionerna. Så får vi se nu. Nu ska vi till No Man's Land, eller om man nu ska kalla på svenska Ingenmansland. Så, ja, det tar lite tid att ladda den här nivån faktiskt. Myrornas krig. Duktig bove. Duktig bove. Och nu ska vi smyga omkring här. Den här statyn påminner faktiskt om den staty som finns i Modern Warfare 3. Det är en multiplayer-bana i, som utspelas i Central Park. Jag tycker den ser väldigt identisk. Lik faktiskt. Den här nivån såg jag på någon video på YouTube när de hade visat på E3-mässan samma år som spelet kom. Och du tar med ett gevär. Oj, en massa fåglar kommer från den där kyrkan. Åh, nu börjar det skaka ordentligt där. Och där går kyrkan. Ja, inget att göra åt. Vi måste rusa vidare. Och nu ska jag styra Riley. Det är bland de få uppdrag som man kan styra en hund. Så. Synka. Där fick du. Två, tre stycken. Bravo! Duktig gubbe. Och nu går vi vidare.
kan ju också spela med Wii U Pro Controller om ni vill. Om ni vill se någon, vilka knappar där, eller om ni vill se Wii Pro Controller. Även här Gamepad. Wii U's standardkontroll. Så, kastar en granat här. Fick er. Där är du. Vägen har inte gått. Jaha. Här kan jag skicka Riley för att attackera. Vad ska man säga om hundar i armén? Är de verkligen bra att ha? Kanske inte bra att använda i eldstrider. Men bra att vakta till exempel förråd eller upptäcka fiender som är gömda. Eller samma sak med polishundar och tullhundar. Så de kan ju spåra. Det är ju bra med hundar. Schäfrar och Doberman brukar ju oftast vara vanligt, och labradorer är ju vad jag har läst om. Och nu åker vi ner. Och nu kommer vi till den spännande delen. Den här nivån. Hash kan man heta så. Det måste vara hans smeknummer där. Ja. Det är intressant att de har ju skapat en handling där familjemedlemmar är med i en armé. Två bröder och en far. Nu ska jag styra Riley. Den här gången måste han hålla sig undan, gömma sig under gräset. Gräset där. Och den här utrustningen har snart slut på batterier. Det ser man ju uppe till höger på skärmen. 80 meter. Wow. Duktig Bove. Du kan verkligen ta hand om fiender.
är ju bland få nivåer i Call of Duty-spelen där det går ut på att enbart smyga. Det är ju... Ska jag zooma in här? Rogue, som ni ser här. Han är en före detta medlem i Ghost som blev fångad av federationen. Som sen hjärntvättade honom, har jag läst. Nej, han dödar inte. Bara ett klick från pistolen. Nu ska jag sticka härifrån. Bara cirka 20 meter kvar. Nu börjar Ryder uppföra sig konstigt här. Det här kom som en överraskning faktiskt. Det kryllar av vargar här. A, måste trycka på A. Slut på ambition. Men han kommer till undsättning. Merrick. Har ingen ambition. Ja. Dags att gå vidare. Det är dags att skjuta. Dö någon gång. Här kan inte jag gå. Oops, förlåt.
börjar närma oss slutet här. Och nästa nivå utspelas på en baseballarena. Vi ska rädda en medlem i Ghosts. Och det var allt för den här gången, så vi syns. Hej då!